känner YouTube. Jag har uppdaterat listan nu på grejerna jag ska köpa från Fyrverkeri. Och den har blivit mycket mindre. Men det är på grund av att priserna uppe hos Fyrverkerifabriken i Ljungby är så pass bra att jag lägger ungefär halva min budget upp hos dem istället. Så det blir inte riktigt lika mycket pengar hos Fyrverkeri.se. Men vi kan ju köra igenom listan så kan vi se lite om vad jag har med. Då är det ju partypoppers för 19 kronor. Det är mest i den äldste grabben så han har något också på nyårsafton. Sen tog jag en bombsäck för 4,99. Sen blev det en Kanga för 4,35. En High Explosive för 349. En Royal Titanium Salute för 149. Sen blev det två stycken XO-satser. Sen blev det en Family 3 för 299. En Family 1 för 99. Och en Pyrostar för 59. Och ett paket Super Tanks för 29. Allt detta blev då 2847 kronor. Men eftersom jag vann 500 kronor så drar man bort en 500 bara. Jag tog bort det faktiskt Airbombsen som jag tänkte köpa 20 paket av. För Fyrverkerifabriken i Ljungby har exakt samma pris. Men de innehåller lite över 8 gram krut. Istället för 3 gram krut som finns i dem hos bonden. Så jag tänkte jag kör på dem. Och sen har han ingen begränsning heller på hur många man får köpa. Som Fyrverkeri har. Så jag tänkte, ja, då kör jag på dem istället då. Men jag skulle egentligen åka upp idag. Men jag hann inte för jag var tvungen att hoppa in på jobbet. Men jag åker upp imorgon bitti i alla fall så. Ja, jag kommer nu upp en video på det besöket på kvällen tror jag. Jag tror inte jag hinner redigera det innan så det blir nu på kvällen. Så håll utkik efter den videon så syns vi där. Sen vill jag även tacka alla som har subscribat till kanalen. Vi är över 100 nu. Så fort alla har börjat sälja så kommer jag göra en liten specialtårta för alla 100 subscribers. Så återigen, tack så mycket och fortsätt subscriba om ni inte har gjort det.